Riktig gran eller en plastgran? Riktig gran. Varför just det? Det är en doft i den och det är äkta saker. Jag tycker om äkta saker. Jag också. Riktig gran, för det luktar gran när man kommer in där inne. Och... Riktig. Varför det? En plastgran finns inte i min värld. Det ska vara riktigt, det ska lukta gott. En riktig gran. Varför det? För att det känns mer traditionellt och för att det luktar godare än en vanlig plastgran. Absolut riktig gran. En riktig. Riktig gran. Varför det? Jag tycker det. Jag är uppvuxen med blomsteraffär så jag tycker det ska vara riktiga grejer. Om man nu inte är allergisk. Mm. Jag har till och med två granar inne. Plastgran. Varför det? Ja, håller längre.